Hallå Östersund, Per Johansson från Glada Hudik-teatern här. Vi har fått den stora förmånen att i år samverka med ert kulturevenemang med ÖFKs fotbollslag. Och vad vi kommer göra är inte riktigt klart än, men det kommer bli riktigt, riktigt bra, det vet vi i alla fall. Ni kommer få höra galna historier, sorgliga historier, fantastisk musik och dans. Och jag brukar säga som en i vår ensemble, Ida, hon brukar säga så här, bara, jag är så glad för min skull. Och jag är så glad för att vi har fått få chansen att få vara med om det här. Så att jag hoppas nu att alla som kan försöker komma i november när vi ska spela upp det här. Om vi gör fler föreställningar, det vet jag inte. Men ni kan gå på alla, för alla kommer bli olika. Ha det bra, hej då!